goal before you reach for your selfish goal. Punchline after punchline, leaving a soul, leaving a soul. Absorbing in hustling, feeding a monster, just feeding a monster. Invasion after invasion, this means war, this means war. Someday ça m'a fait. Ja, jag tror det. Ja, exakt. Ja. Vill det kännas grymt? Ja, jag tyckte det, men den här kändes nästan den här känns bättre lite, ja. Än den andra, för den andra bara för att det hade en osäker, eller för man måste ha en osäker när man är med. Ja.